alla andra växter som ju alltså har blommor, som har könsdelar och visar upp dem väldigt tydligt här. Det är ju ståndar och pistiller som är könsdelarna. Och blommorna är, har ju sån här vacker färg för att locka till sig pollinerare som bin och humlor och så vidare. Och alla dessa växter som då inte gömmer sina könsdelar, de kallas då för fanerogamer. Och även då till exempel träd och till och med gräs. Man kan tycka att det är lite svårt att hitta ståndar och pistil på gräsen, för de är ju ganska så små och deras blommor är ganska små. Men tar man en lupp till hjälp så ser man det ganska så tydligt ändå. De är alltså fanerogamer, och de här, de är alltså kryptogamer.